Äntligen så är jag tillbaka igen. Efter 11 dagar har det visst blivit sedan jag gjorde förra avsnittet. Annika heter jag och kanalen heter I en by på landet. Det har varit mycket. Förra veckan var jag några dagar i Stockholm. Och så har jag jobbat några dagar förstås. Och så har jag sytt väskor och projektpåsar. Allt efter de beställningar som jag har haft. Och det är orsaken till att jag inte haft tid att sätta mig här och prata med er. Men nu är jag här i alla fall. Sen är det ju sådär också att nu är det november och det är väldigt mörkt på dagarna. Det är korta dagar, inte så många ljustimmar. Så jag har konstaterat att jag måste nog tänka på här nu under vintern att spela in på förmiddagar eller mitt på dagen innan det börjar skymma. Jag sitter i glasverandan som jag kallar den. För det här är nog det ljusaste stället just nu. Jag har ju fönster både på den sidan och på den sidan. Och där så har jag odlingshyllan där det är belysning så det kommer liksom ljus ifrån det hållet också. Jag har inte satt på någon värme här än. Jag har ju golvvärme men jag väntar ju lite tills det blir ännu kallare. Det har ju inte varit så där jättemycket minusgrader, lite då och då några morgnar. Men inte något ihållande. Så att nu så är det, ska vi se på termometern, 11,2 grader. Tror att belysningen värmer lite granna. Den höjer kanske någon grad i alla fall när den står på hela dagen. Och sen så vill jag ju sätta på dels för blommornas skull och även för katten Sörens skull, för han ligger ju här när inte jag är hemma. Han är ju mycket mera inne nu hos mig på dagarna och ligger och sover än vad han har varit tidigare, för han tycker att det är lite svalt. Även här då. Men när jag jobbar så får han ju hålla till godo med att vara här ute. Han har kattlucka så han kommer och går som han vill. Men blommorna faktiskt, de trivs ändå med det här svala. Det är ju pelargoner mestadels här. Och ni ser den här som blommar här. Det är faktiskt samma blomma som jag hade vid inspelningen för en månad sedan. Minst 4 veckor. Kanske lite drygt. Den börjar vara lite vissen här nu mitt i där då, men de håller sig ju mycket längre då när det är svalt. Och pelargoner vill ju gärna ha lite svalt. Jag övervintrar ju pelargonerna så här inne. Även inne. Där är det ju lite svalt i på sina ställen också. Jag har ju inga 25 grader inomhus liksom någon gång. Mer än när det är mitt i sommaren och för hett. Så att det ligger inne nu kanske. Ja, nu när jag kom hem var det nog, jag har jobbat i natt eller i dygnet här. Så det var nog 17 ungefär när jag kom hem. Och så när man har lampor på och finns där så stiger ju temperaturen lite. Så 19 upp till 20 kan det bli. Jag har faktiskt inte börjat elda heller än. Utan jag kör med min luftvärmepump. Ja, det var det. Var det något mer jag skulle berätta? Det kommer väl efterhand här annars. Jag har i alla fall stickat lite grann. Både när jag var i Stockholm var jag tvungen att ha något i händerna. Och likaså på jobbet igår också så stickade jag. Så att jag har nu testat att göra en för mig ny häl. Som kallas då för flygelhil. Jag försökte med Google Translate för att komma fram till vad flygel betyder, men den gav mig inget svar. Som någon annan vet, som är mera engelskspråkig än mig, så får ni gärna tala om var det där ordet kommer ifrån. Och jag visade ju i förra avsnittet hur jag stickade den här klassiska hälen som jag har gjort ett oräkneligt antal av. På alla sockar som jag har gjort, nästan alla, jag har ju provat något annat någon gång.
Så jag visade det förra gången. Därför tänkte jag idag visa hur jag då gör den här flygelhil. Så att jag har gjort då en, min första. Och så har jag då stickat här nu då skaftet till att börja med nästa, på nästa socka. Och det tänkte jag skulle visa er här. Så hoppas jag att jag gör rätt. Men när jag kollar ju lite på beskrivningen. Ni kommer ju få beskrivning här nere. Även den här flygelhil är ifrån Järbo. Ett gratis mönster. Och jag sätter ju länk också till den här mönstret som jag gör. På skaftet och på ovansidan av foten. Så länkarna finns här nere. Så det här är ju då en kombination kan man säga utav två mönster. Som jag gör. Ja, men då så får ni komma lite närmare. Så att ni ser bättre. Här kan ni då få titta lite närmare först på de olika hälarna. Här är ju den som jag visade i förra avsnittet. Hur jag stickade den. Den som jag kallar för en klassisk häl. Som jag har stuckit ett oräkneligt antal av under årens lopp. Och då stickar man ju den här hälkappan och så plockar man upp masker där på sidan. Och så ja, stickar runt och minskar och sådär. Så den ser ut så. Den viker sig lite. Nu har jag pressat lite på den, men det här syns inte när man har den på sig. Tycker jag. Den andra, den ser ut så. Det är liksom en annan form då. Om vi håller dem bredvid varandra så ser ni att de ser olika ut. Och jag har ju det man brukar kalla för en hög läst, och det betyder att det här avståndet är ganska långt då. Högt eller djupt eller vad man säger. Och det kan jag också märka om man provar finskor och sådär som speciellt i alla fall förr brukar man säga att italienska skor var så små, för italienskorna har så små fötter. Och då är det ofta att skorna är så låga då när man sticker ner foten så att man får inte på sig den helt enkelt. Men dagens mode, jag vill säga fotvänliga skor är ju någonting annat. Så att jag tycker de här båda hälarna är likvärdiga när det gäller att passa mig. Det gör de. Men det är ju liksom lite roligt att få sticka någonting annat också. Och ni kan ju få se lite grann här då när jag har dem på mig, de båda hälarna. Jag vet inte om det syns så bra liksom hur skillnaden när den sitter på foten och när man ser det så där långt ner så är det vid golvet. Men ja, lite grann skillnad är det ju. Men som sagt, båda är bra. Och nu är det då dags för mig att sticka socka nummer 2 med flygelhil. Och jag har ju då, sa jag där, på min storlek har jag då 60 maskor. Och det får man ju kolla då beroende på vilken storlek man ska sticka. Mönstren kommer ni att få länk till här nere under filmen. Så att det är både det här mönstret som jag stickar, skaftet och ovansidan av foten på. Ser ni där en länk till. Och sen är det också då en länk till flygelhil från Järbo. Ett gratismönster. Båda är gratismönster. Så att det är en kombination av två olika mönster. Och det är ju lätt att man ser skillnad på var man ska börja med det ena och det andra. Hälen kommer att gå över hälften utav maskorna, precis som jag gjorde på den andra. 30 maskor stickar man över. Just häldelen. Och sen kommer man då att göra ökningar. Och det är det jag ska visa här nu. De här då 30 som jag har här, de ska bli 58. Och då är man färdig med den avsnittet så att säga.
Och det innebär att jag kommer då att öka ute i kanterna. Först stickar jag, nu kommer det bli slätstickning här på häldelen och så har jag mönsterstickning på ovandelen av foten. Jag stickar en vanligt, sen ska jag då öka med hjälp av det här tråden emellan maskorna. Och de kommer att se olika ut från på vardera sidan av foten. Så här då, till höger då. Så i beskrivningen så står det att man ska sticka ner. Ja, det går ju. Fast ja, så ska man göra enligt beskrivningen. Jag brukar göra tvärtom, att jag lyfter på den där. Det tycker jag är smidigt. Och det beror lite på hur hårt man stickar också, tror jag. Stickar man väldigt löst så är det väldigt lätt att komma in ner där. Men ibland kan det vara lite struligt, tycker jag. Så jag tycker det är enklare att lyfta på den där. Alltså, och då när man tar med vänster så stoppar man ner den framifrån. Och när jag då hjälper till med höger, då tar jag alltså bakifrån och så sätter jag på den där på. Och så stickar jag den i den som blir här bakre maskbågen. Då blir det inget hål. Och sen så får jag sticka på här nu då resten av de här maskorna. Nu sitter jag lite galet, känner jag. Jag lutar mig lite. Ja, när jag gör så här så har jag ju kameran mellan mig och stickningen. Så det blir lite bökigt och jag sitter lite snett. Men vi stickar på här i alla fall. Och så ska jag helst prata hela tiden, för annars så börjar det brusa. Då ställer mikrofonen in sig på andra ljud som finns ute och sådär, eller nu åkte en bil förbi, en bil till exempel. Fast det blåser inte idag, så att det är inga sådana ljud, annars kan det ju höras. Och Sören, han har gått ut nu, så att han är ute. Men man vet ju aldrig, han kan ju plötsligt komma in genom kattluckan. Så, nu har jag väl gjort. Jag får inte prata för mycket så jag tappar bort mig. Nu ska jag göra nästa ökning då här till på vänstersidan. Och då ska den vara åt andra hållet. Och om man då använder vänster sticka så tar man och lyfter bakifrån. Använder man hjälp utav höger så sätter man upp den så. Och så är det den här främre delen nu som man ska använda, och ibland kan det vara lite bökigt, men det där gick bra. Så, och så har jag ändå kvar. Så där. Du, var har jag stickat en gång då på med ökningar på den här häldelen. Sen så får jag fortsätta att sticka runt här mönsterstickningen. Och då kan jag ju visa lite grann hur jag gör det här mönstret också på den här Socktober 2023, heter den, va? Och det är ganska enkelt. Först är det 1, 2, 3 räta och 1, 2 aviga. Och sen är det nu dags att göra den där lyftet där. Ska vi se om jag orkar hålla upp händerna här. Och då lyfter jag den maskan så. Stickar en vanligt, gör ett omslag, stickar en vanligt. Och så lyfter jag över den då som nu är då fjärde här då. Stickar, lyfter över den över de andra tre. Då blir det där mönstret. Och det här gör man liksom vartannat rätt parti. Ska vi se här, ska jag lyfta. En rät omslag, en rät och lyfter över. En, två, tre räta. En, två aviga. Lyft, en rät, ett omslag, ett rät, lyft över. Så.
Nu är jag väl tillbaka, va? Är jag inte där? Jo, jag är tillbaka på hällen. Och i början får man ha lite koll där så man inte glömmer bort sig. Så nu ska jag då göra ökning igen. Och nu var det ju här då. Då skulle jag göra bakifrån, ska vi se här. Hur det ser ut så. Och sticka i den bakre där. Och sen på med massa rätt masker igen. Jobba på. Är det skata som skrattar ute? Jag såg att de började vara lite intresserade. De började ett litet provbygge i äppelträdet i förra våren. Den här dagen så var de lite sådär så det såg ut som att de skulle börja och fortsätta på det bygget. De får ju lite mat av mig här. Jag lägger ju lite matrester och sånt. Så de tycker nog att det här är ett bra ställe. Och de kanske tror att det är redan vår. Skater kan ju börja bygga väldigt tidigt. Nu ska vi se. Nu är jag framme där igen. På nästa ökning. Och då lyfter jag upp den så. Och så ska jag sticka då i skimren där, va? Här är, jag tycker det är det bökigaste att få liksom riktigt. Jag töjer ut den lite så att jag kommer åt där. Åh, hej. Så, och så är det rätt. Nu ska jag fortsätta tills jag då har 58 masker på den där delen. Och då så återkommer jag. Nu så har jag stickat så att jag har totalt 58 maskor på de här båda stickorna. Och här ser ni ju då hur hälen har börjat att formas med ökningar här då ute i kanterna där. Jag kanske inte var tydlig med att säga att de här ökningarna var vartannat varv. Så att annars skulle det bli mycket kortare så. Nu så ska vi gå över till nästa etapp, det som kallas för hälkappa. Och nu har jag faktiskt tagit fram printat ut pappret så att jag ska läsa innantill lite mera. Men eftersom det är ganska mycket masker här nu på de där två så sätter jag över dem på en kort rundsticka. Det är väl 40 cm, så jag har nog inte kortare än så i mitt förråd. Så att jag bara flyttar över dem här nu utan att sticka dem alltså så. Flyttar jag över. Jag har också tagit fram en markör som jag ska använda mig av. Nu ska vi se här. Vi kan göra allting rätt. Det är lite kallt här nu. Jag har ju inte suttit här ute, men jag kände kanske borde ta på mig mamelukerna och dra över långbyxorna. Det är lite svalt. Jag får kanske sätta på värmen här ute i alla fall. Golvvärmen. Jag inser att det är vinter. Jag är ju, snålar ju in i det längsta där med elen. Så att jag inte ska slösa mer än nödvändigt. Men det är faktiskt nästan så att jag tänker det att jag skulle ta och sätta på den kanske ikväll. Jag ska jobba imorgon också och då får ju Sören vara här. Jag vill ju inte att han ska tycka det är allt för kallt. Fast på nätterna är han nog ute och jagar så att han sitter ju inte still här hela tiden. Även när jag är hemma så ligger han inte inne hela natten. Utan han är nog ute och går. Nu har jag satt på alla de där. Så drar vi till andra änden här. Och så ska jag börja att läsa lite mera. Noga. Och jag stickar lite fast så här. Så då. Det är lite bök så här att sätta på dem.
Så där, nu ska jag läsa innan till här så att jag säger rätt. Och nu så ska man då sticka fram och tillbaka lite granna på det som jag nu har satt på den här lilla rundstickan. Och markören ska vi ha också. Men jag sätter dit den, den ska vara i mitten här nu. Det hade jag kunnat sätta dit direkt, men vi får ta den när vi kommer fram. Det kanske jag kan göra förresten. 58, vad är hälften av 58? Först 25 och sen 4, 29 då va? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29. Där ska den sitta. Vi får se om jag kan öppna den med bara en hand så. Där. Kanske får räkna en gång extra för säkerhets skull när jag stickar. Men nu står det här att jag ska sticka rätt sticks, rätt maskor. Hålla reda på allt här. Fram dit till markören. För att säker vi räknar vi en 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, måste jag ta på här igen, så 13 nu. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Stämde. Så flyttar vi över den. Oj då, den hade visst fastnat där i. Det var inte meningen. Då får jag öppna igen. Bara träden på stickan så. Nu ska vi se. Sen två räta till. Två. Och sen två tillsammans. Där. Och så en till rätt. Och så vända. Lyft en avvig, står det. Då lyfter vi den. Och håll garnet kort. Sticka fram till markören. Flytta över den så. Sen två aviga igen. Och sen två tillsammans och då gör jag det i den. Alltså då ska man, det är ju lite, det är inte som vanligt här att sticka de två tillsammans, utan de ska vara vridna och då innebär att jag sticker in. Okej, jag håller ännu närmare. Sticker in stickan där. Men jag lyfter inte så där utan lyfter bakom istället. Fångar upp den där tråden. Och lyckas dra igenom. Och då blir den vriden. Två aviga tillsammans vridna. Och sen en avväg till, så, och så vänd. Nu är jag på varv tre här. Lyft rätmaskan och håll den kort för att det ska dras ihop lite grann. Sticka rätmaskor fram till en maska före glappet.
1, 2, 3. Vi passerar den där. Och sen tittar vi efter glapp. Oj då. Tappar där. Då tittar vi efter glappet. Och det är ju den här lilla. Precis när man gjorde den förra helgen så blir det ju små glapp. När man gör upptagningar så. En maska före glappet. Och så sticka ihop maskan före och efter glappet. Och det är den och den maskan som vi ska sticka ihop. Och det gör man som vanligt. Och sen en till. Så, och vänd. Och nu håller man på så där. För nu ser ni ju här. Nu är det ju glapp där. Och det blir ju ett glapp här då där jag vänder. Och så ska man hålla på så där att sticka ihop de här glappen och så en maska till fram och tillbaka. Och det blir ju, gör ju då att maskorna på sidorna här minskar mer och mer. Och nu ska vi läsa här hur länge jag ska hålla på se. Upprepa varv 3 och 4 tills alla maskor är stickade. Sista varvet är avsidan. Just det. Så allt på de här sidorna ska minska mer och mer. Men vi kan ju titta en gång till här då innan jag går in igen och stickar vidare. Lyfter. Stickar avigt nu då. Och nu behöver man inte bry sig så mycket om den där markören. För den är liksom, men den får sitta kvar ändå. Om jag vill dubbelkolla någon gång. Att jag inte har gjort fel. Och så ska de här ihop då. Och sticker in, går bakom. Fångar upp garnet. Och drar igenom. Så. Och så en avig till. Och vänd. Så ska jag hålla på. Så återkommer jag när jag har gjort det färdigt. Så där. Nu så är alla de här minskningarna gjorda. Och utan att behöva plocka upp några masker någonstans så har vi nu en häl. Och nu ska jag bara flytta över. Nu tar jag bort den här rundstickan. Och vi ser hur jag ska sitta här. Och så återgår jag till 4 stickor som jag tycker bäst om. Och då är det ju enklare här igen att fortsätta att sticka runt resten av foten fram till tårna som då jag alltid brukar minska på vartannat varv. Med en i var. Alltså det blir 4 minskningar varje varv, vartannat varv. Nu kan vi ta bort den där. Så. Så sitter de här sen på 4 stickor. Så att det här är en enkel häl också. Inte några konstigheter alls. Och dessutom slipper man att plocka upp något. Så. Jag tappade faktiskt förut där en sticka, en av de där vilande stickorna. Det var lite, de hade repat upp sig lite så det var lite fult där, men det låtsas vi inte om. Det får vara som det är. Så, nu kan jag fortsätta här. Resten. Och innan jag stickar färdigt den sockan så ska jag väl göra med lite mat. Och ja, se hur jag ska tillbringa resten av kvällen. Kanske blir att det syr något. Jag får se. Jag ligger ju annars lite lågt. Jag kommer inte att lägga ut någonting på Instagram. På Annikas textil nu på ett par veckor i alla fall. Utan jag syr upp ett litet lager efterhand. Som jag sen kan använda när jag ska på 2 julmarknader i december. Första och andra advent.
Och sen kommer jag ju då att också sälja vidare sen på Instagram. Det som blir över. Så att nu behöver jag inte känna någon stress, utan jag har gjort de beställningar som jag skulle, tror jag. Om du inte har hört någonting ifrån mig så får du höra av dig, och då har jag gjort någon miss i så fall och tappat bort någon beställning. Någon har inte kollat sitt mejl eller i alla fall inte svarat på detta faktum att beställningen är färdig. Lili, eller hur du uttalade, Lili, kan ju höra av dig, kolla mejlen och höra av dig. Det är helt okej om man inte vill ha kvar sin beställning. Då säljer jag det bara till någon annan, men det kan vara bra att veta det. Då tackar jag för uppmärksamheten och så återkommer jag en annan dag. Hej då!